Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys, Karlstad Bowling and Games, premiär den 15 september. Vi drar ihop sig mot SSL nu. Ja, det stämmer. Det ska bli riktigt roligt i år, tycker jag. Ni hade ju en säsong förra året som ni släppte någon av era bästa där en bit in i säsongen. Det var lite struligt. Ja, det var en riktig strulig säsong. Det började rätt bra, men sen kom vi in i lite någon trend där vi torskade lite matcher. Spelade tränarbyte och som du säger, det försvann några rutinerade pjäser också. Så det var tufft, men i februari där när vi var ner till Gotland och mötte andra så kändes det som att vi vände lite. Vi hade en liten diskussion på båten där så att vi fixade kontraktet med några omgångar kvar och det var det som blev målsättning i slut. Vad tänker du inför den här säsongen då? Hur du ser på laget, ni har ju förlorat och spelare har fått lite nya, men vart hamnar ni någonstans eller vad tänker du? Ja, är man utifrån då de kommer ju tycka att vi har ett sämre lag på pappret än vi hade i starten förra året. Men och, det är ju några rutinerade pjäser som har försvunnit från oss. Så då, vi har fått in några yngre då. Vi fick in en rutinerad Linnea Julin från Jönköping då, som kommer bli oerhört viktig för oss. Så då, men målsättningen ändå är att vi ska vara kvar i SSL och så får vi ta det därifrån. Om du tittar på slagkraften i serien då, hur ser det ut där med eran jämförelse? Jag tror ju personligen i år att det kommer att bli kanske två glapp. Ja. Det kommer att vara 5-6 lag där och sen kommer det vara övriga neråt där. För det känns som att topplagen där har värvat väldigt starkt. Ixo eller värva jämnt, kanske tappa några men fått de här finska tjejerna. Sen tror jag ett lag som andra kommer betydligt högre i år. Nyckelspelare som du har då, som du tycker? Ja, det är ju, måste jag säga, Madarström, lagkapten i år då. Adina, Roffe i mål. Sen tror jag Linnea Julin också kommer att visa bra med. Börjar tufft också med några ganska tuffa motståndare. Ja, det är samma som förra året. Vet du. Vi har andra hemma då, som jag tror mycket på i år. Sen har vi X och Pix på borta. Så det är väl ingen som tror att vi kommer att ha poäng i de matcherna. Men kan vi nypa någon poäng så blir det bonus. Och vi ska ge dem en match i alla fall. En lång vinter. Ja, det är en lång vinter. Så vi får inte bli stressade om vi får torska de tre första, utan det är bara att jobba vidare. Ja, Dina Augustsson, dags för en ny säsong är det ju, men du hade lite tufft med skador här i slutet av förra säsongen. Och... Ja, precis. Jag drog av leban i foten. Men ja, jag har kört på bra. Jag har kört 6 träningar i veckan ungefär hela sommaren. Och jag har fått haft alternativ träning helt enkelt med cykel och simning och... stakintervaller och hela köret. Jag är ju från Hagfors, flyttade därifrån. Man kom tillbaka till Värmland i Karlstad förra året här. Då. Vad säger du om din egen säsong? Ja, inför förra säsongen var jag ju också lite skadad. Så att, men det kändes som att jag kom in bra ja, i laget och ja, i stan här också. Det känns ju som att man kommer hem liksom. Men vi hade ju en tuff säsong. Det hade vi. Tränarbyte och många spelare som försvann under säsongen. Det känns ändå positivt att vi på slutet kom ihop som grupp och ja, blev kvar i SSL. Mm. Ny säsong här då, och du går in i den, så är du en av nyckelspelarna i laget i år.
Ja, jag ska ju försöka bidra med det jag kan helt enkelt. Nu är jag nästan äldst här, helt otroligt, 24 år. Men vi som är äldre och varit med i SSL ett tag, vi får dra loket helt enkelt. Vad säger du om laget då när du jämför med förra året? Det är ungt, lika som förra året, men vi har fått in lite spännande spelare nu. Klara Ekenström har sett väldigt bra ut tycker jag. Härlig teknik och vill gärna gå på skott, så att henne skulle jag titta lite extra på. Jag har ju inte satt några mål än kanske när vi står här nu, men vad tycker du är realistiskt? Jag tycker det är viktigt att man inte sätter liksom för högt mål heller i början. För att känna lite på hur vi som lag är och så. Men jag tycker absolut att vi kan ta ett steg sen förra året. Tycker vi kan höja oss någon placering i serien, absolut. Så är det några av yngre också som har blivit ett år äldre. Ja, precis. Vi har ju kört väldigt bra sommarträning och det kan ge väldigt stor effekt på de yngre som har kommit in här nu. Rolf målvakt, spännande säsong för dig. Ja, det ska bli jättekul faktiskt. Första gången som du är riktigt uttalad detta här. Ja, det är skönt att få det liksom bekräftat också. Så man vet att man kommer få stå. Tror du att det är bra att ha de här åren i alla fall och växt på dig innan du får den här rollen? Ja, men det tycker jag. Det har varit lärorikt liksom. Jag har ju fått stått många matcher ändå, men det är kul att nu bli uttalad. Vad säger du då inför den här säsongen? Vad tänker du? Jo, men det känns bra. Jag tror det kan gå riktigt bra om vi får ihop det. Riktig nyckelspelare blir det då som målvakt också? Ja, det är ju sista utposten så man har ju en lite extra roll har man ju. Många bra backar, mycket bra forwards i många av de här topplagen. Här, vad tänker du när ni möter ju tre tuffa lag direkt från start? Nej, men man tänker inte så jättemycket på det. Man vet ju att de har bra spelare, så man får vara med direkt på alla. Emma Dahlström, dags för ny säsong här. Vad har du för några tankar? Jo, men det känns bra som vi har haft våra träningar och träningsmatcher och det. Så tankarna inför säsongen är väl på topp, om man säger så. Vi alla är taggade för ny säsong och nya möjligheter. Kom ju hit för 2 år sedan. Jag har gjort 2 säsonger här i Karlstad. Här, och du har lite att jämföra med. Ja, det har jag ju. Och förra säsongen var väl en dipp. Om man säger så att nu känner vi att vi är starkare än någonsin och kan vara bättre än förra året i alla fall. Lagkapten också, vad säger du, det är ju en ära. Ja, det är det självklart. Våran förra lagkapten. Så det blev att jag var näst på tur, jag var assisterande förra säsongen. Så då har jag tagit den rollen, så jag försöker väl göra det bästa jag kan. Jag har ju sett några år här nu och kommit hit som lite halvstjärna och sådär. Och är väl en av de viktigaste i laget då, men finns det mer steg att ta? Ja, det gör det självklart. Ja, absolut, jag har jättemånga punkter att utvecklas på, så det tror jag det ska, till exempel som att skjuta. Så det ska jag ta för mig i år och göra, sen att jag nu tar en annan roll i laget och kunna peppa de yngre och få fram dem. Hur ser du på laget då? Hur bra är det om du jämför med tidigare år? Jo, jag tycker lagkänslan som vi har nu är den bästa som vi har haft. Och jag tror att det avgör ganska mycket hur man är som lag, så att jag tror att vi kommer kunna kriga för varandra och då kommer vi nå de resultat vi vill ha. Målsättning är ju svårt, ni har inte satt någon kanske när vi står här, men vad tänker du där? Nej, vi har inte pratat riktigt om det än, men målet som jag har är väl alltid ditt slutspel man krigar för. Är det. Men sen så får vi se hur det blir under säsongen, som nu liksom man får några skador eller så blir alltid målsättningen annat, men som det känns nu så tror jag på slutspel. Erfaren och 23-24 år, det är dags att kliva fram nu. Ja, det är väl dags att göra det tror jag. Så får vi visa vägen på plan, så får vi se. Du har byggt ett lag igen här och vad tänker du? Intressant lag har vi i år. Vi har föryngrat ännu mer mot vad vi hade i fjol. Vi har ju tappat några rutinerade, vi har fått in några yngre förmågor utifrån. Så att, det ser intressant ut.
Så har ni några stycken som är 23-24 år där som redan är erfarna. Hur viktigt är det? De är jätteviktiga för oss. Precis som du säger, 23-24 år är våra äldsta nästan som är. Och de är superviktiga just nu. För vi har ju en hel del födda 99-98 där. Så att, de 23-24-åringarna har fått ta ett stort lass i år. Det gäller att hänga kvar i år och bygga därifrån eller? Det är ju målet. Vi ska absolut hänga kvar och så får vi se hur långt det räcker helt enkelt. Vi sätter inga högre mål just nu. Hur bra är de andra lagarna på nedre halvan då? Ja, den är tuff att säga. Vi fick ju faktiskt torsk här förra helgen mot Sirius borta. Och de är väl ett lag som vi ska ha runt omkring oss. Men vi ska nog kunna mäkta med och hålla oss kvar i alla fall. Det är så tuff start också då? Tuff start, absolut. Men jag hoppas nu på en bra start i år. En bra inledning på serien. Vi får lite medvind. Det var lite oroligt förra året och ja. Det måste ni kanske komma ifrån i år. Ja men precis, det måste bort. Vi måste ha lugn i ledet. Vi måste få till att det blir harmoni i både tränarstabar och allting. Och vi, precis som du säger, vi hade turbulent med spelaravhopp och vi bytte tränare. Och det hoppas jag slippa i år. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med träning och energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. O'Learys, Karlstad Bowling and Games, premiär den 15 september.